142 i matte 1 B och 1 B C vux. Och sen 1125 i matte 1 C. 42, 11, 42. Är talet ett primtal eller ett sammansatt tal? Vi tittar 63. Ja. Vi kan testa. 63, siffersumma. 6 är därmed 3 är 9. Då kan man dela den med 3. Det går. Då är det sammansatta. Sätta bort den. Här kanske det är 63 multiplicerar med 1 och då har vi 21 multiplicerar med 3, det är 63. Finns det mer? Ja, det finns mer. 7 multiplicerar med 1 multiplicerar med 3. Eller 7 multiplicerar med 9. Det är också jättemånga nu som ni ser. Så det är 63. Så det är sammansatta tal. B. 19. 19 multiplicerar med 1. Finns det mer? Nej, då är det primtal. Det här är sammansatta tal. C. 592. Ja då. Kan du göra så kanske faktor 3. Hälften av den. Dividerar med 2 så har vi 2. Hälften 2. 19. 19 och det 9. Och sen 6. 296 dividerat med 2. Multiplicerat med 2. Och den här kan vi göra 2 igen då. Så har vi 2 där. Så har vi 1. 4. Och sen 8. Och sen det finns inte 2 till där igen. 14, 7. 44. Och en till. 2. 3. 37. Jag tror det slutar där. Det blir 2 gånger 2 gånger 2, 16. Ja, jag tittade bara på min räknare om jag har gjort rätt. Ja, det är jättemånga. Det betyder att den här är sammansatta tal. Ska vi titta på D? D. Finns det D? Ja, 327. 327. Kunde jag göra det? 7 plus 9, 16. Nej, det går inte. Siffersumma. Tittar jag. Därför det går inte med 2. Det går inte med 4 just nu. Nej, inte med 4. Sen 5 går det inte. Så siffersumma. 5. 3 plus 2 plus 7. 5 plus 7 är 12. Ja. Så den här kan vi dividera med 3. Så har vi 109. Ja, oh, där redan. Där. 109 dividerat med 3. Multiplicerar 109 multiplicerar med 3. Så 327. Och då är det här sammansatta tal. Därför vi kunde hitta en. Är två till som vi kan dela med 327. Det är 109 och 3. Inte bara 327. Som vi har haft i video.